Var det någon som läste i tidningen om den här skandalen med Raw? Raw Comedy Cruise. Någon? Ja, ni. Det var en komiker som blev avslängd. Och jag ska inte säga vem det var. Men en sak kan man ju konstatera, att om man blir avslängd från en finlandsfärja, då har man druckit ganska mycket sprit. Sen det kommer fram en finne bara, så nu har jag satan i mig fått nog här. Du har druckit jävla med din sista koff. Och jag jobbar inte som vakt här ens. Släng. Det roliga med den här historien var att jag fick ett sms. Det, så grejen är så här, vi tar med oss 30 stycken komiker. Och det är som en festival på båten då. Så dagen efter när vi står och gör comedy så har jag fått ett sms. Och som är från den här komikern då. Och det är väldigt roligt för det står så här. Fuck man, då var man avslängd från båten. Jag befinner mig i Åbo. Hur tar jag mig hem? Vad ska jag göra? Så här. Men jag säger inte vem det är. Helt enkelt, ja. Åh, bra!